Tjena! Hallå där! Det var så jävla skeva intro. Ja, men hur läggs man med Sampe och välkomna ska vi vara till en ny liten video idag. Så ja, idag har jag faktiskt tänkt att pranka min brorsa. Det ska bli riktigt kul för jag har planerat det här pranket i, ja, typ en timme. I alla fall, jag kom på ett riktigt grymt prank jag kan göra på min brorsa. Ja, det är nämligen så att han har startat sin nya YouTube-kanal där han tänkte börja vlogga. Och han tjatar hela tiden på mig bara: shoutout till mig, kan inte du shoutout till mig på din Instagram, YouTube, bla bla. Så att folk ska subba på mig och gå in och kolla mina videos. Jag bara, men vad fan, jag har aldrig fått en shoutout till någon. Och jag har liksom fått egna subs och grejer själv. Kan inte du också försöka få det då? Jag bara, nej men alltså, det tar så lång tid, kom igen, kan inte du hjälpa mig såhär? Jag bara, nej men alltså, ja, nej, kanske någon annan gång liksom såhär. Jag tycker säkert att jag skiter ju nu för att jag inte hjälpt han och liksom shoutout till honom grejer. Men jag har faktiskt en liten baktanke, för det är liksom, det har nämligen lite med prank att göra liksom. Ja, i alla fall, han har sagt några gånger bara, men någon gång kommer jag säkert bli större än dig och bla bla på YouTube. Och ja, då kommer inte jag shoutout till dig och då kommer du känna hur du känns och sådär. Jag bara, men du kommer aldrig bli större än mig sådär. Fast jag sa ju så bara för att liksom, ja, jag ska pranka liksom. Det jag ska göra idag, det är att jag ska ändra på hans YouTube-video och hans YouTube-kanal. Att han har typ 1000 subs någonting och han har egentligen 20 typ. Nu ska jag även ändra så att det står det där 21,000 views eller något sånt där. Och typ såhär 700 likes och sen ska jag göra några egna såhär fake konton och kommentera såhär bra videos och sånt. Kommer jag skrika på honom, så man kommer hit och typ bli skitglad och tror att han har fått jättemycket viewers och subs. Men det kommer bara visa att det är ett prank helt enkelt, för det är jag som har varit och fifflat lite. Ja, men då kommer man bara se att det är fake alltihopa. Ja, vi får se hur han reagerar och det ska bli jävligt kul. Jag ser verkligen fram emot det här och jag hoppas på att han inte ser några kameror någonting nu. Det är första gången jag gör liksom såhär prank på någon person såhär, så jag hoppas verkligen det är bra. Ja, vi kör! Theodor? Ja. Kan du komma? Theodor? Ja, vad i helvete? Nej. Jag har inte gjort någonting. Jo. Nej, jag lovar. Du är någon som har gjort med mig. Nej. Jag har inte gjort det. Du har kommentarer och sånt också. Jag har inte gjort någonting! Jo, jag lovar! Jag lovar! Jag har inte gjort någonting! Nej, du driver. Vi bara driver. Jag lovar! Jag kan be på Gud. Jag har inte gjort någonting! Nej. Det är någon som har gjort något med min kanal då. Vadå gjort något? Hur fan då? Jag har inte gjort någonting! Jag lovar! Här! Nej, du ljuger säkert. Men fan då? Jag har inte gjort något, jag har varit den hela tiden! Nej! Du var i ditt rum för så säkert viewbotten eller någonting. Nej, jag satt... Jag ser vad jag gjorde, jag satt och redigerade en video. Jag lovar att jag inte gjort något annat. Jag satt där ner och gjorde mat och så fick jag inte med jävla kommentarer där jag såg. Nej! Jag lovar! Och sen 1,200 subsåg då. Jag har inte gjort någonting! Jag lovar, jag har inte gjort något! Jo. Jag lovar! Lycka fan på mina pengar, jag har inte gjort någonting! Jag lovar! Eller kan få alla mina pengar. Jag har inte gjort någonting. Jag kan kolla min jävla historik om jag har gjort någonting. Jag har inte gjort någonting. Det där var mygen alltså. Jag har inte gjort någonting. Jag har ju inte. Jag tror inte på det. Jag har ju inte. Jag har inte. Ja, du tror det här bara kommer. Får se. Vänta. Ja. Ja, det var jag. Nej. Nej, jag kom på den där. Nej, jo. Det är fan vad bra. Vi kan inte ha mina mjukisväxer. Jo, jag kommer att ge upp det. Vi får rätt. Hur känns det med prankar din lillebrorsa? För jävligt. Alltså fy fan, jag är så jävla nöjd. Jag är så jävla nöjd alltså. Kommer mina trasiga mjukisbyxor. De är fina ju. Hur känner du att bli prankad din brorsa då? Ja, jag vet inte. Ska jag säga vad jag ska säga? Det var bra prank helt enkelt. Men alltså jag fattar inte kommentarer. Det var ju bara massa konstiga namn. Hur fan gick det på det? Man vet aldrig fan med YouTube. Okej. Vilka är det som har kommenterat då? Du jävel. Gör en challenge med din bror. Han är kung. Och jävla schyssta är dina prenumeranter. Du gick på det, eller hur? Ja, det gjorde jag. Alltså, men... jag visste att man kunde säga göra om sådär, men jag tänkte inte just på det då. Jag
har berättat. Sådär gott folk, hoppas att videon var bra. Jag tror i alla fall det var skitgrymt, jag hade fett kul med prankan. Och ja, vill ni se fler pranks här på min YouTube-kanal så glöm inte att klicka på like, gilla videon. Ja, ni kan gärna dela videon till en vän på Instagram, Twitter, bla bla bla, bara visa någon vän som ni tror också skulle gilla pranket. Annars gjorde allt för mig och ja, ni skulle kunna vara lite schyssta och bara kolla in min morsas kanal eftersom jag prankar. Och han har liksom shoutout mig hela tiden att jag ska göra shoutout han, men ja, så går ni och kolla hans kanal i beskrivningen om ni vill, helt enkelt, han lägger upp vlogs bara. Annars gjorde allt för mig, så ja, ha det bra, syns i nästa video.